E kohonen 2x opetil 2 minus ax, eli kamme 3x opetil 2 har jälä rötter. Tuo rötterna är x eli kamme 0 och x eli kamme negativ 1. Vilken är den tredje roten? Ska vi kolla? Vi har ju... Om vi sätter båda led med 3x opetil 2 så får vi 2x opetil 2. Så tar jag med 3x upphöjt till 2. Den här är 0 nu. Så tar jag med ax är lika med 0. Om vi tar x som är gemensam faktor och bryter vi upp den så har vi 2x upphöjt till 3 ska vara där. Förlåt. 2x upphöjt till 2. Så tar jag med vad blir det? Så tar jag med a är lika med 0. Okej? Okay? Då använder vi allting som vi vet. När 0 är, x är 0 så allting den där är 0. Så vi behöver inte använda 0. Och när x är negativ 1 så har vi negativ 1 multiplicerar med 2 multiplicerar med negativ 1. Så tar jag med 3 multiplicerar med negativ 1. Så tar jag med a är lika med 0. Så vi har negativ 1 multiplicerar med upphöjt till 2 där. 2 plus 3 minus 2 är lika med 0. Så den här, om vi dividerar allt med negativ 1 så har vi 5 minus a är lika med 0. Så a är lika med 5. Vi adderar båda led med a. Okej, nu vet vi det. Så, om vi har nu x multiplicerar med 2x upphöjt till 2 så tar vi med 3x minus 5 är lika med 0. Då vet vi redan att x är lika med negativ 1, en av dem. Så vi ska läsa den här. 2x upphöjt till 2. Så tar vi 3x minus 5 är lika med 0 med PQ-formen. Så vi dividerar alla med 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 1,5x. Så tar vi 2,5 är lika med 0. Så p är negativ 1,5, q är negativ 2,5. Så att x är lika med negativ 1,5 genom 2 plus minus roten ur negativ 1,5 genom 2 upphöjt till 2. Så tar jag med negativ 2,5. Så att den som inuti parentes, inuti, det är 0,75 plus minus. Jag skulle ha tagit det med bråktal. Det är lättare. Roten ur. Jag tar med roten vad heter det? Bråktal. Så har vi 1,5. Samma sak som 3,5. Så 3,5 dividerat med 2 är ju 3 fjärdedelar. Så om jag skulle skriva, jag tror jag gör så här. Det är lättare att skriva. Så den här är ju 3 fjärdedelar. Plus minus roten ur. 3 fjärdedelar upphöjt till 2. Så tar jag med, eller adderar med 5 genom 2. Det är 2,5 också. Så att vi har 3 fjärdedelar plus minus roten ur 9 sextondelar plus 2 av 5. Andra del. Om vi förlänger det med 8. Så får vi
3 fjärde delar plus minus. Vi har ju 40 plus 9, det är 49 genom 16. Så har vi 3 fjärde delar plus minus 7 fjärde delar. Så vårt x sub 1 är lika med 3 plus 7 genom 4. Där är det ju 10 dividerat med 4. Där är ju 2,5. Okay, x sub 2 är 3 minus 7 genom 4. Där är ju negativ 1. Det vet vi redan den där. Och den andra roten är ju 2, det finns en mycket enklare sätt att göra den här än att den som jag har gjort innan, men det är inte ofta att man använder den. Jag skulle visa till er hur man använder den. Kom ni ihåg att negativ pi är lika med x sub 1 plus x sub 2, den som vi gjorde innan här. Här. Där, negativ pi är lika med r sub 1 plus r sub 2, som jag gjorde här innan också. Jag kommer att använda det. Okej, så mitt pi nu är ju negativ 1,5. Så är jag negativ 1,5. Är lika med x sub 1 är ju negativ 1 plus x sub 2. Jag skulle bara leta efter x sub 2. Och då adderar jag båda led med 1. Så har jag x sub 2 är lika med. Den här blir positiv. Så 1,5 plus 1 är ju 2,5. Som vi har fått här innan också. Den här är väldigt, väldigt enkelt att använda. Men det är inte ofta att man använder den. Men mycket, mycket enklare.